Ikväll är dags. Ja, då börjar ju äntligen den 15:e säsongen av Bonde söker fru här på TV4. Och Bonde söker fru har hjälpt över 100 bönder att komma ett steg närmare kärleken. Och kärlek har det verkligen blivit. Facit hittills är totalt 60. Martin gick till fel plats, jag vill ursäkta det. 16 bröllop har det blivit. 3 förlovningar utöver det här och 8 sambopar. Ja, jag gick hennes i förväg. Vi ska först prata med dig, Linda. God morgon, Linda Lindhoff. Du har varit programledare alla de här åren. Nu på... Ja, god morgon. Hur känns det? Ja, men fantastiskt. Vilken stämning det är i studion. Mycket garv där. Ja, förlåt. Men du berättar... Jag skulle vilja tillägga en sak bara. Det är också 28 barn som är födda under de här 15 åren. Och det är ingen liten detalj. Ja, och 17 par som har gift sig. Så visst, vi har ett härligt, lyckosamt facit. Och det här är ju som en liten bebis för dig eftersom du har varit med från starten. Vad tror du är hemligheten bakom, jag säger det, succéprogrammet? Ja, nej, men absolut. Vi har ju fantastiska bönder varje år. Och det som är det stora med Bonde söker fru är ju att det här är på riktigt, att det händer. Och vi får följa med när det händer. Det är genuina känslor och det är en innerlig längtan. Och de här personerna som då berättar om det här och drömmer om att finna kärleken gör det till sist. I många fall. Och vi får hänga med. Det är ju otroligt faktiskt. Mm. Ja, och du är på plats Sundbyholms slott utanför Eskilstuna. Där ni inte spelar in en utan 2 jubileumsprogram som ska sändas lite senare. För det är ju härligt att blicka tillbaka. Men om vi ska blicka fram emot den här säsongen, Linda. Vad kan vi vänta oss av den? Det här är en av de mest överraskande säsongerna hittills. Kanske en av de bästa säsongerna hittills. Jag vet inte, jag säger det varje år, men år är det verkligen sant. Det är så många dramatiska vändningar. Ni kommer att tappa hakan. Jag trodde att jag hade sett allt och varit med om allt efter 15 år. Men till och med jag höll på att falla ihop. Alltså, det är verkligen drama. Men också tårar, skratt och stor svindlande kärlek. Mm. Kan du berätta något av det som hände som gjorde att du höll på att falla av stolen? Ja, jag kan väl säga att när jag fick samtalet av producenten så sa nej, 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 nej. Det här får inte hända, det här är inte på riktigt, så här kan vi inte göra. Nu, stopp. Men sen när man har sansat sig och pratat igenom det så är det trots allt så i Bonde söker fru att kärleken och de riktiga känslorna får styra. Mm. Sen ska man försöka undvika att folk blir sårade, men precis som i verkliga livet så händer det ibland. Och det gör fruktansvärt ont. Och vi fick vara med om när Simon blev dumpad för ett par somrar sedan och det tog hårt på hela svenska folket vill jag säga, för det var ju så fruktansvärt hjärtskärande. En liknande situation har vi ju faktiskt i år. Jag ska inte gå in på detaljer, men det kommer att göra ont och det gör ont att se på. Men i slutändan ska ändå kärleken få segra. Så vi tänjer på gränser och vi ändrar på reglerna i år för att få till det. Det blir smärta och hjärta. Tack så mycket, Linda. Tack så mycket. Nu, Martin, ska du få nu, gå till soffan. Det var här jag var på gång förut. Och då tittade Mats på mig. Han bara, där ska du vara nu. Jag var så ivrig. Hej, god morgon, Mats. Du är ju en av årets bönder. Ja, så är det. Men det är ju ganska nyligen att du blev bonde så att man alltså verkligen kvalade in som det. I alla fall bonde med gård. Ja, precis. Så är det. Jag har ju hållit på med hästar och under hela mitt liv egentligen. Och så har det ju varit en stor dröm att få skapa den här möjligheten att ha hästar hemma liksom, på riktigt. Och nu är det verklighet. Så det hände i januari? Ja, jag skrev kontrakt i januari. Och när var man tvungen att skicka in sin ansökan? Ja, det var ju slutet på januari. Så det var bråda dagar då? Det var det. Det var lite pirrigt där. Ska jag inte? Men sen tänkte jag, vad fasen. Vad var det som fällde avgörandet då som gjorde att du gjorde slag i saken? Nej, men det är väl lite sån jag är idag. Jag vill leva i nuet och jag vill go for it. Liksom. Mm. Ta chansen och se vad som händer. Och det, för vi hann ju prata lite i pausen, och det är lite en ny sida som har kommit till dig på grund av vad du har varit med om tidigare. Mm. Ja, nej, men det är väl inte så mycket att prata om. Så historia är historia och man får försöka komma vidare och komma igen och så. Och det tycker jag har gjort väldigt starkt. Jag har jobbat jättemycket med mig själv och har landat i att må bra. Mm. Se glädjen i livet och vara i nuet och... Men utan att grotta i det så sa du till mig att det handlade om en kärleksrelation som inte gick bra. Ja. Och då är det också modigt att våga söka kärleken igen. Ja. Hur har du tänkt kring det? Nej, men jag vill ju ha kärlek. Jag tycker ju, det är ju, jag klarar ju mig själv. Jag vet att jag fixar det själv. Men det är tråkigt att vara själv.
Det är ju så mycket roligare att få dela den här glädjen och framtiden med någon som man tycker om. Så är det. Så att dela glädjen och framtiden, men dessutom delar du nu den här jakten på kärleken med hela svenska folket. Är det någonting som oroar dig? Nej, det tycker jag inte. Jag hoppar på det här som en del i min personliga utveckling och vill prova någonting som få är förunnat. Så ja, varför inte? Men var det inte konstigt första inspelningsdagen att ha de där kamerorna samtidigt som du skulle försöka fokusera på kanske blivande partnern? Ja, men visst, det är en väldigt speciell situation. Aha. Så är det ju. Men du kom in i det snabbt ändå? Ja, det tycker jag. Jag har nog ganska lätt för att snacka. Ja, det är bra. Vi får se hur det går för dig, men som vi hörde Linda, det är ju många som lyckas hitta kärleken. Och en av dem är ju mjölkbonden Susanna Karlsson från Valdemarsvik som vi fick följa 2018. God morgon, god morgon. Du fick ju faktiskt vara med om ett frieri. Ja, det har jag fått vara med om. Vi får gratulera. Hur hände det här? Tack så mycket. Nej, men det var förra sommaren som... Hannes sjöng en liten sång och gick ner på knä och gav mig den här. Oh, tjusigt! Ja. Hur går det med bröllopsplanerna då? När blir det av? Alltså, bröllopsplanerna skulle man väl kunna säga gick i stöpet nu med det här som allting med det här året och corona och hela den biten. Men vi bara flyttade till nästa år istället, så det är inga planer har väl ändrats egentligen. De har bara ruckats lite på. Ja. Vad bra, vi hoppas att ni får det bröllop ni vill ha, även om ni har tvungen att skjuta på planerna lite. Men Mats har ju redan gått igenom den här inspelningen, men vi kan ju gissa att det här programmet kommer återkomma även nästa år. Vad vill ni tipsa de kommande bönder och kommande sökande om? Hur ska man göra? Jag tycker att Mats sa det väldigt bra här nyss om att man ska ta den här chansen, för att det är bara att ge sig in i det och våga, för att man kommer kanske inte bli frågad om och om igen och om att vara med, utan det är bara att ta chansen, och det är ett jäkla äventyr. Och man får ju ut någonting av hela resan, även om man inte skulle hitta kärleken så utvecklas man ju som person. Mm. Och som brevskrivare så skulle jag väl säga, det är ju liksom, är man intresserad och sådär, så ta chansen, för det är liksom, man kommer ångra sig om man inte gör det, men har man gjort så, då har man gjort så bra man kan, och då, sen är det ju upp till bonden. Så är det. Tack så hemskt mycket för att ni var med och berättade, Susanna och Hannes. Mats, apropå de där breven, du fick ju en hel drös. Hur var det när Linda kom in med alla de där breven? Ja, det var överväldigande. Det brast ju liksom. Det är jag värd här liksom, eller vad man ska säga. Mm. Det är ju häftigt. Alltså. Det är en ego-boost på något vis. Är det ju. Har du sparat alla brev? Ja, då. Ja. Skönt, då kan man alltid gå tillbaka dagar när man känner sig lite nere. Jo, det är att läsa. Ja. Allt fint att skriva. Ja. Vad roligt det ska bli att följa dig och de andra bönderna från klockan 20 på TV4. Men jag såg att programmet redan ligger på TV4 Play nu. Okay. Till alla er ivriga. Precis. Tack så mycket, Mats. Premiär alltså säsong 15. Mm. Nu så ska